har de sagt? Vad är det? Vad gör de? Gör en, ja, men då undrar lite om... Vi gör en film om de funktionshindrade, liksom, vad de gör på måndagar och sådär. Lite kul bara, vad de... Det finns aktiviteter. Jakobsson och Ulrika Jakobsson, mor och dotter, som sköter allt. Ja, vi har ju andra jobb också. Jag jobbar på en gruppbord och hon med en personlig assistent. Vad gör ni med de bollarna? Bing! Femkamp, och det kan vara utflykter. Matlagning. Ja, matlagningen låter vi Felinskolans lokaler. Laga mat. Vad är populära? Äta, skulle jag vilja påstå. Och dricka kaffe. Ja. Det gillar ju jag med. Fika gör vi ju varje gång, men matlagning är väl väldigt önskat. Och en körgrillning. Som tipspromenad har vi. Ja. Vi har varit i Karlstad och hälsat på Kupan. Det är ju för förstås om ni kan få det där. Där de har olika matlande. Vad tycker ni? Du är det att göra då? Fika och äta. Också. Andra. Vi har varit i Kristinehamn och träffat andra handikappade. Det är väl extra roligt. Ja, det är det. Jag vill ha allting. Ja, ja, ja. Rensat. Andra strejken i raken. Nej, det är jag nu.